Goddagens, Niklas säger han. Välkomna till ett nytt avsnitt och nu är vi inne på Ultra Hardcore 2, eller Ultra Hardcore säsong 2. Och som ni ser, jag har precis skrivit kommandot ny här, väntar på att mitt skybox genereras. Så det var ju tusan vad det går långsamt. Det går lite extra illa här nu faktiskt, i och med att jag fraps igång. Så händer det lite andra saker här, så att uppdateringen där av block, den sker inte riktigt som den ska alltid. Och det vet ni också när man när jag brukar springa omkring i världen där, så vet ni att det brukar bli stora luckor då, va? Och så blir det även här nu när jag spelar in med Fraps då, tydligen när det här skyblock genereras. I vilket fall som helst, när ni kommer in här, så se till för tusan att ni står stilla här. Nu ser jag här, jag har rätt så dåligt med hjärtan redan. Och får jag lite fallskada här, så kommer jag ju dö på fläcken helt enkelt. Aj, aj, aj. Men nu är det i alla fall dags, va? Nu är servern öppen, så nu är ni välkomna in att göra era poängförsök. Jag kommer inte att börja, eller jag skulle tippa att det är först på söndag förmiddag som jag börjar komma och titta på de första resultaten där, så att säga. Så att förvänta, om ni under lördagen här spelar där, så förväntar jag inte att jag kollar på dem en gång. Det är nämligen så att tanken är att jag ska väga och cykla under lördagen här, och sen så är det aktiviteter med barnen och så här under hela lördagen. Så att gissningsvis har jag fullt upp hela lördagen, och det blir först på söndag jag börjar titta på det. Okej, men så nu är ni välkomna in. Jag gör poängförsök, och som jag har sagt innan, slå absolut inte på någon annan spelare. Ni kommer bara ångra det. Ha det bra allihopa. Hejdå.